Hittade du den där nere eller? Nej. Nej, kom upp då. Kom upp då. Ja, det finns faktiskt en liten överraskning kan man nästan kalla det här till dig. Är det sant? Ja. Hej. Hej. Hur var det? Ja, det är så stort och mörkt där nere så jag hittar ingenting. Ja, det är som det. Halloj. Ja, hej på er. Ja, alltså det som har hänt va, det är att vi har fått in massvis med härlig post. Va? Ja, är det sant? Och det är inte lite heller alltså. Oj. Titta på det där. Nej men gud vad coolt. Ja. Men det är ju massa skuggor. Ja. Wow. Så läckert eller hur? Verkligen. Mm. Och titta på den här. Och det står någonting. Mm. Till sommarlov. Jag tycker om Malin. När Angelica hittar alla kartbitar blir vinterskuggan snäll. Från Selma 4 år i Lysvik. Wow. In. Ett helt collage av bilder. Och här kan det vara en vinterskugga vi har va? Och ett litet brev ska vi se. Tada! Hej sommarlov, här kommer vinterskuggan. Från Ester Hägerström som är 6 år. Wow. Läckert! Verkligen. Men vad kan det här vara Marcus? Ja. En hel rulle. Kanske. Oj, om du håller här. Smart att göra något av inslagspapper. Ja. Det är liksom en vinterskugga, fast alltså så här, i riktig storlek. Den är jättelång ju. Wow! Vilken grej! Så imponerande. Men hur ska vi... Den kanske kan få vila lite, eller? Ja, precis. Vi lägger ner den här. Ja, vinterskugga, nu kan du få vila så. Lite grann. Varsågod. Ja. Nej, men... Den rullar ihop sig själv. Av sig själv. Vad bra. Smart grej, liksom, om man inte vet vad den ska förvaras. Den bara... Ja, precis. Ja. Jaha, vad har vi med? Kolla på de här. Wow. Dun, dun, dun. Sommarskuggan. Släm. Vad bra. Här är från Pixie står det här. Ja, den här också. Ah, Pixie. Ja. 8 år. Hej, hej. Grymt. Wow, vilka grejer. Har du sett där då? Oh, titta på den här. Det är pärlplattor. Den här är från Olle. Det är som en lite mindre variant av sommarskuggan. Cool. Här har vi också en sommarskugga. Ja? Från Nemi till sommarlov. Oh, och men... till Kapten Doris också. Snyggt. Vilken läck. Men kolla den här. Det är också en sommarskugga med en så här regnbågsbakgrund. Och en i samma storlek som är vinterskuggan. Och det är från William. Härligt. Har du sett de här då? Det är liksom lite utklippt utav svampar på något vis. Ja, just det. Alldeles Hej sommarlov, vi heter Minou och Medina och är 7 och 9 år. Och det är de som har liksom gjort de här. Och så finns det en bild också på de här när de har såna här kompisarmband på sig. Mm. Mm. Och man undrar ju lite grann hur mycket vi får se utav sommarskuggan idag, ja. Eller hur? Ja. Ja, man vet ju aldrig när den dyker upp. Nej. Men du, ska vi inte ta och kolla in dagens filmer? Jo! Vi börjar med Fåret Sean. Sen blir det Jekko och Jesse vet bäst. Och vi avslutar med Vilse i Os. Och vi kan väl dra igång direkt med Fåret Sean. Ja, precis. Kolla här. Okej, alla skuggjägare. Nu måste vi ju faktiskt prata om den nya skuggledtråden. Mm. Vad är det för någon ledtråd egentligen? Ja, vi fick den i fredags när Paul Ray var här på besök. Kolla in. Varsågod. Kör. Är det så? Oj, oj, oj. Åh. Oh, oj, oj. Wow! Och titta! Vi fick en skuggled tråd. Fick ni ledtråd? Ja, det yes! fick vi! Alltså, titta här! Här i avsnitt 4 är den alltså, ledtråden. Ja, men, det är ju jag och Angelica på bild här. Ja, precis. Ja, men Marcus, kommer du ihåg vad det är som finns där? Nej. Ingen aning faktiskt. Det var faktiskt bra, för jag tänkte att du och alla där hemma ska få gissa vad det kan vara för någonting. Kom igen. Nu ska vi se. Mm.
Ja, tror ni kanske att det kan vara polkagrisar som gömmer sig bakom frågetecknet? Ja. En finsk flagga? Ja. Eller möjligtvis en kanin? Vad tror du, Marcus? Är det någon av de här? Alltså? Ja, det är det. ja, alltså, jag gillar ju polkagrisar. Kanske finsk flagga. Det skulle nog få plats där. En kanin? Men skulle den stanna kvar eller skulle den ta sig vidare? Jag gissar på en polkagris. Det är ditt slutgiltiga svar? Ja, det är det faktiskt. Och ni där hemma, har ni bestämt er? Ja, bra. Då ska vi ta reda på vad det rätta svaret är. Ja. Är ni med? Okay. Oh. Titta där! Amen. Det är en finsk flagga. Bra gissat allihopa. Och grattis till er som gissade rätt. Wow. Mm, då ska vi se här. Kom hit till skuggplanket. Mm. Ska vi se. Jaha, våra... alltså det var en finsk flagga. Ja, precis. Och de vi har kvar som är misstänkta är ju Daidalos, Dante och Drak-Olle, Dilan och David. Mm. Ja, alltså det här är ju klurigt alltså. Ska liksom då, tror du, sommarskuggan vara från Finland? Ska man tänka så liksom? Jag vet inte. Alltså i så fall, om vi tänker så, så skulle ju i så fall Drak-Olle, det skulle kunna vara det. För att Drak-Olle spelas utav Marco Lehtosalo, som ju liksom, ja, är från Finland från början. Okej, ja. Smart. Ja. Ja, ja, men den sätter vi då. Ja, det måste vi göra, det måste vi göra. Bra. Hur är det med någon andra, ja, då? Men Daidalos då? Alltså jag tänker, labyrinten kanske finns i finst vatten eller någonting. Ja, man vet ju inte var den här labyrinten finns någonstans. Mm. Ja. Ja, svår. Ja, men jag sätter ett frågetecken. Ja, det tycker jag, det tycker jag. Dante Sia. Ja. Nej, det är mer italiensk mat och sånt där han håller på med. Ah, ja. Okej. Okay. Mm. Ja, och Dilan, hon har ju faktiskt kurdiskt påbrå. Men David då? David. Han kanske är från Finland. Ja, David. Jag brukar veta väldigt mycket om David, men just här känner jag att... Nej, det här vet jag inte. Jaha, ah, nej. Ja, då vet vi inte. Vi sätter ett frågetecken där också. Ja, det får vi göra, det får vi göra. Ja. Jaha. Mm. Ja, det här är inte lätt alltså. Ja, det är synd att vi inte har Jack och Jesse här. Ja, Jack och Jesse, jag vet inte. Skulle de verkligen... Ja, men de verkar ju alltid ha så himla bra koll på saker. Jag tycker med Jack och Jesse, de har bra koll på saker. Jag tycker inte de brukar ha... Ja, de brukar mest tro så att de har bra koll, eller? Nej, det har du nog rätt i. Ja. Ja, jag vet inte. Vi får klura vidare på det här. Mm. Men... Ska vi inte ta och kolla vad Jack och Jesse har för sig idag faktiskt? Ja, det gör vi. Vi ser om de tar reda på något. Ja. Helt enkelt. Här kommer Jack och Jesse vet bäst. Åh, post! Oh, men visste du det om att om en båt kan tränga undan lika mycket vatten som den väger så flyter den? Ja, oh, så fräckt. Men åh, oh, kolla! Ah. Det här är jättepost. Oj, titta! Och här var en massa teckningar. Perfekt. Wow. Okej. Okay. Ja, vill du? Här. Ska vi se. Du ska få några stycken. Du får, ja, de här. Tackar. Mm. Ja, men... Ska jag köra eller? Gör det. Här måste ni se. Titta. Det är en sån här som man bara... Tana! Så står det Daidalos. Då, som är i sommarskuggedräkten helt enkelt. Detta tror Jorid som är 6 år. Mm. Ja, och här är faktiskt också en teckning i den stilen. Och den är från Benjamin som tror att David Sundin är sommarskuggan. Och här står det, jag är avslöjad. David Sundin. Mm. Ja, det är mycket möjligt. Mycket möjligt. Hej sommarlov. Jag tycker att kapten Doris borde vara misstänkt. Jag har sett att hon har en grön diamant och hon börjar på bokstaven D från Tuvalu. 6 år. Just det. Ja, det är ju så. Ingen går ju riktigt säkert. Alltså, man kan ju lägga till misstänkta. Mm. Man gör det faktiskt. Det är sant. Ja, här har vi en annan från Dolly, 7 år, som bor i Finspång. Då ska vi se här. Här har vi vinterskuggan, som är Petunia. Men vem är det som kan gömma sig bakom sommarskuggan? Ja, vem är det? Dante! Ha. Spännande. Här då, den här står faktiskt att den är till Angelica Prick, så den ska hon få. Här är ett kompisarmband och här bak så står det, hej sommarlov, jag heter Adam och är 6 år. Jag tror att Dante är sommarskuggan. Mm.
Så kan det vara så. Men Marcus, vad var det här för någonting? Jo, alltså, jag vet inte, men det är jättestort liksom, som har dykt upp. Vad roligt. Det står Mimers skuggledtrådar. Ah, okej. Okay, så den är från Mimer. Vad har vi nummer ett här då? Mm. Det är massa olika siffror. Där. Kartongbit från sommarskuggan. Från sommarskuggans skuggslämslåda. Just det, där har vi den då. Nummer två. Nummer två. Skuggslämspenna. Det ser man ju, den är svart. Just det. Nummer tre. Åt sommarskuggan korv? Frågetecken. Just det, det brukar ju Laszlo annars köra. Och fyran är skuggring? Frågetecken. Det var en skuggring. Just det. Gäller ju också Laszlo väl? Lite så bling bling. Fem. Godis i papper som sommarskuggan åt. Just det. Ja, det finns massa här. Ludd från sommarskuggans mustasch. Här är skuggslämsspik. Och skuggslämskub har vi. Så många ledtrådar. Har vi där. Och så kolla här. Här har vi liksom en öppna här. Och där har vi ett. Alltså, man undrar ju faktiskt vad sommarskuggan gör just nu. Alltså. Nej, sa jag. Nej, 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 nej! Nej! Hjälp! Din gamla skuggbuse! Ja, vad är de då? Alex! Ida! Hallå! Skuggsläm! Stopp, Angelica! Sitter fast. Det måste vara någon som har helt lim på cykeln. Sommarskuggan. Kom igen nu. Nej, vad gör du nu? Nej, nu får du lugna ner dig. Lugna, lugna ner dig. Vänta nu bara, sommarskugga. Jag kommer få tag på dig! Yes! Det funkar! Proffs! Men Marcus, nu är det ju dags för Vilse i Os. Ja, sist så blev ju Dorothy fast med dunnerna. Undrar hur det går. Nu verkar det som att de äntligen är redo att fly. En som kommer få svårt att fly däremot, det är sommarskuggan. Här står det hjälp. Och det gör det av en anledning, för jag har nämligen fått ett riktigt bra tips. Hej sommarlov, det är Alma 7 år, snart 8 år, som skriver här. Jag har en idé hur ni ska fånga sommarskuggan. Lägg bara godis hela vägen till en fälla och så slår det igen i fällan. Så liksom när sommarskuggan tar godiset så bara... smäller vi igen sådär. Och här har jag förberett lite godis. Alltså det här kommer bli så bra. Riktigt bra tips. Då tänker jag att själva fällan liksom ska vara där borta helt enkelt. Och så kanske sommarskuggan är bara så ute och har det lite gött. Och går och följer ett spår. Och liksom hamnar här. Då har jag konstruerat den här kuben, den är liksom lite specialaktiverad, så behövs det galler. Så bara stanna kvar, rör er inte ur fläcken. Nu ska ni få se här. Nu händer det grejer. Okej. Då ska vi se. Sådär. Ska ni få se här. Sådär, ja. Okej. Och sen det sista liksom. Kommer den bara smälla igen liksom? Sådär, när sommarskuggan kommer dit. Okej, ut med spåret. Godis här ser gott ut, man blir sugen, sådär. Okej, sådär, utan godis där. När man gör spår, va, då kan man vara bra att göra lite så här på lite känsla, lite måfå. Så här, va. Så bara liksom, bli bra direkt. Och här får första spåret vara. Sådär, perfekt. Okej, nu bara gör man sig.
Ja, nu måste jag ju verkligen tillbaka ner i underjorden. Den svarta kedjan är en ledtråd som jag fått av vinterskuggan. Och där någonstans så ska ju stoppknappen finnas. Kolla! Godis! Ja, det är väldigt bra när man ska till underjorden. Det händer ju att man blir rätt så sötsugen. Titta! Visst hur mycket som helst ju. Åh, oh, wow! Och min lykta också! Men titta här. Men vad är det här? Hallå, hjälp! Jag är fast! Ja, men Ida! Den där var ju till sommarskuggan, inte till dig. Jag vet väl inte, jag ville bara ha min lykta. Jaha, var det din den? Ja, men alltså, gå ingenstans, jag fixar verktyg. Men skynda dig, Markus! Ja, ja. Oh. Sommarskuggan! Nej, sommarskuggan! Du, här! Du behöver inte stämma mig. Här, du kan få min lampa! Eller du kan få min basker! Eller du kan lite godis kanske! Ja, det kan du göra! Ida, jag har hittat verktygslådan! Jag fixar det här! Jag ska få loss dig! Ja, här är ju precis som det brukar. Ja, men... Ja, så kan det gå. Det var en fälla som funkar. Ja, det kan man ju verkligen säga. Ja, då har vi testat den i alla fall. Ja, vilken trevlig dag. Ha det så jättebra, hörni. Ta hand om er. Hej då!